Hej, hej. Idag är jag ute i en skog. Den här skogen har jag lekt i mycket när jag var liten. Det är nästan så jag ser det huset som jag växte upp i härifrån, men nej, inte riktigt kanske. Men här har jag mycket minnen i den här skogen. Jag har sprungit runt här många gånger. Just nu så är jag på ett plats som vi kallar för Domarringen. Ni ska få se här de här stenarna som ligger i ordning här. De ligger i ordning. Människan har lagt dem i någon form av ordning. Ser ni där? Ser ni där? Det ser ni, va? Kallas för Domarringen. Och den här Domarringen anses vara kanske 1000 år gammal. Kanske mera. Men jag har ju sett på sån här tv-program där man gör utgrävningar. Då får man gräva en bra bit ner i backen för att se historien 1000 år tillbaka. Den 1000-åriga historien kanske ligger en meter ner i backen. Men de här stenarna ligger precis som de alltid har gjort. De ligger precis likadant som de gjorde när jag för 60 år sedan var här första gången. Det måste jag fundera på. Hur kommer det sig att när man gör en utgrävning så hittar man 500, 300, 500, 700, 8000, 1000 och så vidare, va? Ner i backen. Men här ser det. De här stenarna har inte sjunkit en centimeter på 1000 år. Det är okej. Jag vet ju inte allt. Så det där, om någon kan förklara det för mig, så varsågod. Men historia är ju intressant. Alltså, jag frågasatte ju historia när jag gick i skolan. Gustav Vasa hade åkt 9 mil på skidor. Och så när man såg en bild på honom och han vägde väl 140-150 kilo, så sa jag nej. Den där tjockisen har inte åkt 9 mil på skidor. Han kanske inte åkte. Förlåt alla tjockisar. Det är inte någon värdering i ordet tjock. Men väger man 150 kilo utan att vara världsmästare, världens starkaste man, då måste man nog vara lite tjock i alla fall. Hur som helst. Han åkte kanske häst och vagn, och det finns en historia om hur det där, jag för mig att han låg under en höbal på en vagn, och sen så var, jag kommer inte ihåg riktigt, men det var några som letade efter honom, och sen så stack de spjut i höbalen där som så red vidare. Men han blev ju skadad, och sen så när vagnen åkte vidare så lämnade han blodspår. Och när kusken märkte att det var blodspår så skar han hästen i hälen. Och när riddarna kom tillbaka som letade efter, och då sa han, det är blod här någonstans. Ja, det var hästen. Och så kom han undan med det. Jag är inte säker på att den där storyn var korrekt återgiven nu. Men vad jag vet är i alla fall att samma historia, exakt så, när någon kung flytt eller någon kung någon har letat efter och stuckit spjut igenom höbal, en hög med hö och skadat och sen skurit hästen i hälen. Den samma historien vet jag finns i den tyska historien, och det är fler länder som har använt den historien, så då kan man undra om det är sant. Kan man ju undra.
Undrar om det är sant att saker och ting, att man, när man gör en utgrävning så hittar man tidsåldern en meter ner i backen fast stenarna ligger kvar på ytan. Ja, hur som helst det är. Jag är inte säker på att jag vet hur det där går till. Man kan frågasätta mycket i historien, kan jag tycka. Så är det ju faktiskt. Jesus blev korsfäst och hängde där på korset. De flesta som då, när man har tittat på hur korsfästelse skulle kunna gå till, så dör de oftast av just hängningsprocessen, att man hänger i händerna, armarna, och man tappar orken och sen så kvävs man för positionen blir för svår att hänga i. Det är därför man gjorde då, efter att de har hängt en period, så kanske man stack dem i under revbenen så här, eller så slår man av underbenen så att de inte skulle stötta upp sig med benen. Man slog av underbenen, skenbenen. Och så de sjönk så pass mycket så de kvävdes ihjäl. Och så. Men om det var Maria från Magdalena som då hindrade de här vakterna när de skulle plocka ner Jesus, och hindrade dem att slå av benen på honom. Hon sa att du kan vara lugn, den här mannen är död. Så att de gjorde inte det. Någon påstår sig kunna forska i det här, och någon påstod att Jesus hängde bara i 6 timmar. Inte så bara, kan jag tycka, men att just den där kvävningsprocessen på grund av hängningspositionen inte kan komma till på 6 timmar bara, utan det behöver alltså mer eller mindre ett halvt dygn eller ett helt dygn. Så han kanske inte dog på korset. Han kanske levde. Sen så tog de undan honom till en liten grotta där, och så rullade någon form av dörr framför. Och sen dagen därpå så var han inte kvar. Han kanske inte dog på korset. Någon som också tycker anser sig ha forskat i sammanhanget påstår att de har hittat elevkataloger, kan man säga, i Indien, på höga skolor, om det var Indien, har jag för mig det, på väldigt utvecklade skolor. Och då har de hittat elever, inskrivna elev, en elev som hette Jesus, eller Joshua från Nazaret. Ett par år efter Jesus ansågs ha dött på korset. Nu kan man ju fundera på om det är samma människa. Det kan man undra. Jag bara undrar. Jag frågar, sätter verkligen historia ibland, för att jag undrar om det inte är tillrättalagt. Historien är ofta skriven av rika människor. Det är sällan den fattige mannen registrerar sitt liv liksom. Så att de där slagen, de där stordåden, de där grejerna som ansågs vara viktiga för, de är kanske registrerade, men det vardagliga livet är kanske inte så registrerat. Hur som helst, undrar vad som skrivs i historieböckerna om den tid som är nu. Det här är
en väldigt händelserik tid. Och det kanske vi tycker bara för att det är vi som är med om det. Det kanske blir ännu mer händelserikt om 30, 40, 50 år. Eller om 100 år eller 200. Inte vet jag. Men just nu är jag här och då funderar jag. Hur kommer barn i skolan om 200, 300, 500 år? Hur blir de informerade? Vad blir de informerade om? Hur kommer historien om just den här perioden berättas? Alltså, jag ska inte gå in på politiska saker riktigt nu, tänkte jag. Men tänk om människor tittar tillbaka och säger, undrar vad fasen mänskligheten höll på med. Vad höll vi på med? Tänka sig, i början på 2000-talet så fanns det människor som svalt. Och folk krigade med varandra, dödade varandra i tron om att det var okej. På grund av olika åsikter eller tycken och tänk. Tänkte att människan hade så mycket mat så de slängde stora mat. Mängder, alltså det är som enorma soptipper med mat istället för att se till att alla fick. Kan du tänka dig att det överflöd som finns ansågs inte vara ett överflöd. På den tiden så hade man någonting som hette pengar. Bara för att kontrollera girigheten. För att om allt vore gratis så skulle ju alla ha råd med allting. Och det vore ju katastrof. Pengar är ju framtaget på grund av girighet och inget annat. Tänk dig. Vad säger de om 500 år eller om 1000 år eller vad som helst? Början på 2000-talet så trodde man att koldioxid var en giftig gas. Det var den viktigaste gasen som finns på hela planeten. Allting skulle dö utan koldioxid. Människan dör utan syre. Men koldioxid dör ju allt. Så hur kunde de tro att det var det giftigaste som fanns? Och så vidare, och så vidare. Undrar vad de säger om dagens historia. Om 500 år. Tänk dig. På 2000-talet, i början på 2000-talet var man rädd för att dö. Hur är det möjligt? Man hade så låg självkänsla som man ville hävda sig. Så man ville vara bättre än nästa människa. Man ville ha mer pengar. Man ville vara större och starkare. Man ville ha bättre positioner. Eller högre positioner i företagande och så vidare. Tänka sig vad låg självkänsla människor måste ha haft på den tiden. Ja. Skönt att det gick över, kanske man säger, om 500 år. Eller? Kommentera gärna nedanför den här filmen. Kommentera gärna om du funderar i såna här tankar och undrar om hur pålitlig är historien? Eller vad kommer man säga om 500 år? Om dagens värld? All kärlek till er. Tack så hemskt mycket.